Hallå där och välkomna hit. Vi spelar in det här för andra gången. För jag spelade in hela avsnittet, insåg att det var strul med mikrofonen. Men nu kör vi igång och nu kör vi på riktigt här. Ah, vi har lite att gå igenom. Och som ni ser så är jag nere här, och det har en anledning. För vi ska visa lite sköna saker på skärmen som är här uppe till vänster. Och vi börjar med att säga så här, att vi kommer fram till ett namn för muschen. Det blir ingen mindre än Tango Rabatten, som Always himself. Han som kom på idén med att jag skulle raka mig, han drog till med Tango Rabatt, och det tycker jag låter bedrömligt lite bra. Vi hade lite andra sköna förslag, Moppe Musche bland annat, men det blir Tango Rabatt. Förutom det så ska vi summera SCL ur HPHCs perspektiv och även lite en mot en. Men hörni, vi börjar med att säga så här, för det är något otroligt bra på gång. Som sagt, jag har ju ett samarbete med FBK e-sport, och nu vill jag att alla ni prenumererar på deras kanal. Det kommer nog upp ett sånt här kort här uppe som du kan klicka på, eller så går du ner i beskrivningen och följer den kanalen, för vi kommer börja leverera lite material dit. Och vi börjar med en veckoshow där vi pratar SCL, FBK e-sport, framtiden och allt som har med det att göra, lite om Värmland Game Launch och sådär också. Och se till att prenumerera på den kanalen. Och jag kommer ju vara programledare där i den här veckoshowen. Men då går vi vidare, och vi ska faktiskt börja med, innan vi går igenom SCL och våra insats där, så ska vi gå igenom en helt fantastisk sak. För vi har gjort klart med ett nyförvärv. Ni som följer mig på Twitter, ni som har lite koll inom NHL Community, ni vet redan. Men vi har signat Norges representant i IIHFs VM på NHL. Han är också känd för sina sjuka skill moves, och han har varit med och vunnit NHL Top Plays of the Month. Alltså kommer först en vecka med sin läckra straff, och det är ingen mindre än NHL Norges svar på Espen Knutsen, nummer 50, Larsto. Och det här är ett fantastiskt nyförvärv. Den här grabben har så mycket potential. Han har så sjuka skills, och han är också en fantastisk lagspelare. Och vi ska kolla lite klipp här ifrån hans egna YouTube-kanal. Here goes Larsto. Nice deep, gets through. Fights through it, one hand tuck, and there it is. 3-2 lead in this one. Unbelievable goal. Larsto putting on quite a performance here. Number one here, you might find this one familiar. This is one of my subscribers, Larsto50. He's got some of the sickest hands I've ever seen. Ja, och det är väldigt mycket fina delikatesser där. Ooh! Och som sagt, jag lägger upp ett kort boom här, tror jag, om det gick det också. Annars så finns hans kanal nere i beskrivningen. Kan ni klicka in där om ni vill se mer utav det godiset. Ja, nu ska vi prata om vår insats i SCL 6-6, alltså HPHCs insats i 6-6. Vi hade som mål innan att ta oss till slutspel, det gjorde vi. Vi gick via play-in till kvartsfinal, där tog det tyvärr stopp när vi mötte Northern Ascendancy, som slog oss första matchen 21. Det är ett av de pinsammare ögonblickarna i min 6-6 karriär. Det blev 8-0 match 2, 6-0 match 3 och sen 3-2 med 15 sekunder kvar i match 4 som slutade 5-2 till slut. Det ledde vi faktiskt med 2-0 i första perioden. När vi gick till pausvila där så stod det 2-1. Och det var en helt annan grej
Vi stod om lite i laget under den här perioden och jag vet inte om det hade något mer att göra. Men vi mötte ett fantastiskt bra lag i kvartsfinalserien. Vi spelade inte alls som ett lag i första matchen och drog åt olika håll. De kom otroligt taggade ut i det här och satte direkt taktpinnen. Sen hade de skapligt momentum och fick väldigt, väldigt, väldigt mycket med sig. Men det ska inte sluta 20 en sån match. Så, ja. Vi tog lärdom ifrån det och gick vidare. Men som sagt, vi har tagit oss till vårt mål. Det är ett utav Sveriges 16 bästa 6-mot-6 lag. Och med tanke på att vi börjar spela tillsammans typ 2 veckor innan, så är det inte mindre än en bragd, skulle jag vilja säga. Ja, bragd och bragd, det kanske är att ta i, men det är väldigt, väldigt bra gjort. Och precis det vi hade hoppats på. Nu tar vi med oss det bra därifrån och går vidare till nästa säsong. Och vi har gjort lite ändringar i laget. Vi har släppt ett par spelare. Vi har släppt Antites. Vi har släppt Korkskruven. Korkskruven gjorde faktiskt ingen match, men han har vi släppt. Vi har släppt Bryggan och vi har släppt Jompa. Om sanningen ska fram så beror det helt enkelt på att vi inte kunde erbjuda den speltid som de vill ha, eller ja, de behöver för att utvecklas. Och vi hade en väldigt, väldigt stor trupp. Jompa däremot är en fantastisk målskytt, men han spelar ett spel som vi inte tror på i längden. Och ja, vi såg ingen riktig framtid där. Vi var så långt ifrån varann helt enkelt. Han gjorde mest mål, han gjorde mest poäng. Som sagt, han var en extremt offensivt skicklig spelare, men det krävdes i matcherna mot Almtuna till exempel att vi andra spelade extremt bra försvarsspel och extremt bra på att täcka upp för honom, så att han kunde gå på sina rides och komma i de här frilägena och göra de här målen. Och vi får in en spelare nu, som vi har sagt, Larsto, som vi och jag tycker har samma kvaliteter när det kommer till målskyttet, men han har också en defensiv uppsida. Han är väldigt bra över hela banan och vill verkligen spela det spelet vi har tänkt att spela, där vi tillsammans kommer som en enhet och vi inte förlitar oss på att det är en som ska göra målen, utan att hela laget ska bidra. Det vi egentligen är mest stolta med säsongen, det är ju matcherna mot Almtuna, som är ett väl etablerat lag, som kommer spela light, som har spelare som har varit med väldigt, väldigt länge. Men oavsett hur matchbilden ser ut, oavsett hur tråkigt de tycker att det var, så tycker jag att vi gjorde en fantastiskt väl genomförd matchserie när vi slog dem med 3-1. Som sagt, vi förlitade oss på att Jompa skulle göra mål, medan vi andra spelade otroligt bra lagspel. Och där lyckades det resultat. Men inför då framtiden här, så har vi en lineup som ser ut på följande vis. Där vi har Pralle i mål. Vi har HP, jag själv, lagkapten. Se om jag är fortsatt lagkapten, vi får se. De vänsterback, vi har Kingen som högerback. Lissak Divine som vänsterforward. Vi har Volano som center och vi har Larsto som högerforward. Det är vår tilltänkta startsexa. Vi får se hur det blir. Vi hoppas att det håller i sig. Det kanske blir någon förändring, men här har vi en bra mix utav erfarenhet, nya bekantskaper till SEL. Vi har Blissak och Volana som har spelat pro tidigare, och vi har olika typer av personligheter. Vi har olika typer av spelare, och jag tycker det matchar varandra otroligt bra. Så jag är väldigt spänd inför ECL Light, där vi hoppas kunna bli ett av topplagarna. Vi har också Esod kvar som reserv. Vi ska in med en, kanske 2 reserver till, där vi har Repsej som vi håller på att kolla på. Vi har även en back som vi ska försöka få in. Så ser läget ut inför ECL Light 11, som drar igång om ungefär en månad. Det ska bli fantastiskt kul att dra ihop det med det här laget. Nog babblat om HPHC. Nu ska vi gå in och så kollar vi hur det ser ut i 6 mot 6. Vi tippar hur det slutar och vi kan gå in och kolla lite på 1-1. Och här har vi då hur det ser ut nu. Här ser vi då att vi förlorar med 4-0 mot Northern Ascendancy. Och det blev lite andra mått och gott resultat. Det här har slutat i att det är Vesa Pompa mot HV71 i kvartsfinal 1. Där Vesa Pompa är rankade etta, eller ja, sidade etta rättare sagt, och HV sidade 12. HV tillsammans med Sjukstugan är de enda som inte spelar pro eller högre som är kvalificerade för kvartsfinal. HV71 vann sin
ECL Light Group förra säsongen är ett väldigt, väldigt bra lag. De forskade tyvärr i slutspelet, annars hade det nog blivit pro för dem också. Sjukstugan, väldigt rutinerade. Och med sig Patslaff som är en av hennes bästa spelare. Men, som sagt, i första kvartsfinalen så har vi Besa Pompa mot HV71. Det tror jag Besa vinner. Vi får se om de lyckas vinna 4 raka. Tyvärr så, för HVs skull, så har Besa alldeles för mycket kvalitet i sitt lag. Besa har faktiskt inte förlorat en enda match än så länge. Vi får se om de gör det i den här serien. Matchserie 2 med andra sidade Växjö mot SSK är däremot betydligt mycket jämnare. 2-1 står det just nu. De här matcherna kunde man se på NHL Gamer. Och jag är imponerad över SSKs sätt att stänga ner Växjö. För Växjö har enormt offensivt skickliga spelare i Antonio Mannen och Nicky Dangles. Tillsammans med Captain G. Sen har man en skicklig back i Hoppjohannes också. Men vi får se hur den slutar. Jag tror det här kan bli en Game 7. Där jag tror att Växjö drar det längst då. Northern Ascendancy mot Sjukstugan. Northern Ascendancy är det bästa lag jag någonsin har mött än så länge i 6-6. De leder 3-0 mot Sjukstugan och jag tror de kommer vinna den i 4-0 i matcher. Sista kvartsfinalserien, det är mellan Färjestad och Leksand. Färjestad 4:e sidade, Leksand 7:e sidade. Där är Leksand på väg att göra en liten skräll. Men däremot så tror jag att Färjestad drar det längsta strået till slut och vinner med 4-3 i matcher. Leksand och Färjestad är väldigt duktiga defensivt. Och det är en intressant, som sagt, matchserie där Leksand lyckades vinna 2 matcher. Färjestad vann den första, sen Leksand 2. Vi får se hur den matchserien slutar. Men om mitt resultat går vägen, då har vi alltså Besa Pompa mot Färjestad i semifinal 1 och Northern Ascendancy mot Växjö i semifinal 2. Där tror jag faktiskt att Färjestad kan skrälla mot Besa Pompa. De har en riktigt solid defensiv och är väldigt bra på kontra. Och det kontrar Besa Pompas offensiva, skickliga spelare som gillar att vara i anfallszonen och gillar att anfalla med flera spelare. Och jag tror att Färjestad med sin solida defensiv kan hitta lägen att kontra och vara väldigt dödliga med forwardspetsarna Affe, framförallt Sebastian. I semifinal 2, det blir alltså Northern Ascendancy mot Växjö Lakers. Det tror jag att Northern Ascendancy vinner. De är, som sagt, ett väldigt, väldigt starkt lag. Växjö är också bra, men jag tror Northern Ascendancy blir ruggigt svårstoppade. Det innebär att det blir en final med Färjestad mot Northern Ascendancy. Och där tror jag Northern Ascendancy går vinnande ur den här matchserien. Och vinner hela SCL. Vi kollar lite snabbt på en mot en. Vi har redan gått igenom hur det slutade i gruppspelet. Jag gick på en riktig nitlott. Mötte Lulle 0-2 här. Han vann 3-0 i matchen. Han stängde ner mig totalt. Jag hade ingenting offensivt egentligen. Det var första en och en halv perioderna i match 1. Jag kände mig någorlunda bekväm. Jag tog ledning med 1-0. Sen så vände det och sen hade jag ingenting att säga till om egentligen. För han stängde ner mig totalt. Jag har tagit mycket lärdomar från den matchen och hoppas kunna gå vidare starkare till nästa SCL. I runda 2 så har vi sett att Robitus har slagit Kappe. Och vi har lite andra smått och gott resultat. Vi får se hur det blir. Det jag hoppas är att Kingen slår Virran så att vi har någon från HPHC som representerar dem i runda 3. Där Eken också går in. Men mer om det kan ni hitta på NHL Gamer. Och mer om det kanske kommer i ett senare avsnitt. Nu går vi tillbaka hit och rappar ihop det här. Så sagt, kom ihåg och prenumerera på min kanal och FBK Esport. Lars, då kan ni också slå till med så har ni en trippeldubbel där. Ja, det blir det inte. Men en trippel i alla fall. Det kommer komma ut material på FBK Esports kanal. Här kan ni inte förvänta er så mycket de närmsta 2 veckorna innan NHL 21 drar igång. För då kör vi igång stenhårt och är med från början där och tar nästa steg på den här kanalen. Men innan det så ska jag ha lite semester, samla ihop krafterna, tänka igenom hur vi tar nästa steg och så vidare och så vidare. Det blir troligtvis ingen stream under den här tiden heller. Vi får se helt enkelt hur det blir. Men fram tills nästa gång och fram tills nästa video och fram tills nästa stream tycker jag att du ska ha det riktigt gött. Prenumerera på kanalen, gilla videon, sprid ordet, ta hand om dig, så hörs vi. Ha det gött. Hej!